Tjena och välkomna till en helt ny video. I dagens video ska jag laga hamburgare. Och steg ett då, det är att jag har potatis, men de här har jävla grejer i sig, jag fattar inte vad det är. Så... ja, men då måste man ha skärbräda, mycket viktigt. Jag ska hemma gjorda pommes, faktiskt jag vill göra det. Det är kul. Så, alltså jag är så fulfil här då. Men... så, timelapse. Okej, det här är då första. Eller det är två potatisar och det blir så här mycket. Så jag tror jag behöver typ fem. Så jag har tagit fram fem. En där, två där. Så, ja. Perfekt. Det här, de är klara nu. Efter 10 minuter så nu ska vi få med olja. Okej, så nu har vi hällt upp här. Vi ska inte använda så mycket, men häller vi här. Och sen gör man så här. Inte det här som planerat, men ja, man gör sådär och så blir det bra till slut. Så där, ni hjälpte pappa mig att göra det här, skaka runt den och så. Men nu ska vi handla, så vi syns bara fan. Okej hörni, jag ska precis åka, men jag måste fråga er en sak. Alltså, vad tycker ni på riktigt nu är godast? Hamburgare eller pizza? Alltså, det är riktigt svårt val, men vad tycker ni? Jag tycker nog själv ändå hamburgare. Hemma gjorde hamburgare, finns det inget bättre. Men pizza är också gött alltså. Jag köpte pizza. Kebabpizza. Nej, jag sitter inte fel. Men pizza eller hamburgare. Skriv i kommentarerna. Okej, nu är vi hemma så. Jag kan vara kameraman. Ville ska äta. Bra. Okej, nu smärtar han. Pappa gör det för att han är stark, inte jag. Haha. Det vet han. Det var ingen nyhet. Det blir mamma spelar. Men va? Det är en pappa som har. Okej, så nu är vi klara med hamburgarna, Villa. Ja. Choklata. Här har vi den här. Men vad fan? Den har låt den vara kvar! Den har fryst in. Fryst? Nej, men nu. Sen det här så här blir det där. Skjuta. Här. Va? Är det någon som vill ha strips? Okej, nu är vi klara med hamburgarna. Fett gott. Ännu vore den bästa. Sa du att du är kär i Nicole? Det var från den här videon. Bye!